heter Johan Havskog, är 29 år, kommer från Jönköping och är elev på Greyberg i Sverige. Jag kollade på 3 olika skolor totalt, varav Greyberg var en av dem. Var på besök på 2 av dem, inklusive Greyberg. Och fick en ganska personlig känsla här. Tyckte att det kändes lite mer individbaserad utbildning. Alla människor är olika, det är en ganska krävande utbildning stundtals. Så därför uppskattade jag att just den känslan att man fick, att det var personligt. Vissa andra ställen är det lite mer fabriksartat om man går ut med att det är så. Vilket jag kände inte passade för mig. Och har nu kommit in ganska långt in i utbildningen och det stämde min upplevelse. Är det något man har problem med så är det bara att gå till någon och så kolla dem på problemet och så hittar vi en personlig lösning på det. Vilket jag tycker är väldigt bra och skönt. Skolan har ju sin huvudbas i Danmark och så finns det vi i Sverige och så finns den i Spanien. Vilket gör att det blir väldigt internationellt redan nu i utbildningsfasen, vilket jag tycker är roligt. Man träffar många olika människor, det är olika språk, olika situationer man sätts in i. Flygningen till exempel i Spanien kontra Sverige är lite olika. Och sen ska vi göra simulator i Danmark och man träffar väldigt mycket olika människor. Vilket jag tycker är kul, för det blir ju så, man kommer jobba sen en dag som pilot, så då får man redan, man blir van med det redan nu. Instruktörerna är väldigt blandade, olika historiker. En del har varit piloter, en del har varit elever och gått vidare som instruktörer, vilket gör att det blir en kul dynamik på det. Man får en bra utbildning. En vanlig dag är lite olika beroende på var i utbildningen man är. Är man till exempel i ATP-fasen så går det ut på att studera, ha lektioner, man har lite progresscheck, man gör skolprov och sen skriver man de slutgiltiga proven då. Är man till exempel i flygfasen så planerar man ju. Man går, gör sin lektion, man gör en pre-flight inspection på planet, man har med instruktör eller flyger solo. Sen i fas 3 flyger man mycket längre flygningar och då går det ut på att man gör sådana här operational flight plans. Man planerar sin flygning med olika punkter och kollar vindar, väder, kan jag flyga, hur kommer min flygning se ut, är något jag ska tänka på. Man lär sig olika procedurer och man ska göra några övningar och går igenom. Så allting i flygfasen går ut på att planera, planera, planera när man är på backen och sen utfärda och sen utvärdera när man har landat upp med instruktörer och lärare. Men just under ATP-fasen så är det ju studera, studera, studera. Tills man får in allt man behöver ha i huvudet. Men det är kul. Då får man lära sig och man får förståelse för det. När man har intresset så är det en väldigt rolig utbildning. För man läser inte massa onödigt utan allting du läser har relevans. Och du behöver användning för det. Vilket är ganska viktigt för mig. Jag har ganska svårt att studera men jag vet att det här kommer jag aldrig användning för. Vilket gör att den här utbildningen blir ganska spot on. Vilket gör att då funkar det för mig att läsa till och med. Jag är ingen teorimänniska annars, men det här har varit roligt och en utmaning, men kul, skulle jag säga. Så, ja. Så ser en normal dag ut. Den skiftar beroende på vad du är i utbildningen, vilket också är kul att det blir lite variation på det. Mm. Och den dagen man klarar ATP-teorin tror jag man aldrig kommer glömma, för då var man glad. Det var det största steget hittills, så nu kämpar vi vidare. Jag bor ju i Jönköping med sambo. Till vardags. Så jag har ett rum på campus där jag bor när jag är här nere. Och nu har jag varit i Spanien i 3 veckor. Då har ju skolan ordnat boende där. Och likadant som åker till Danmark så när skolan boende. Men just i Sverigebasen här så bor jag på campus. Jag har några klasskompisar som bor där också. Så det finns alltid någon att hänga med eller prata med om man vill. Kök. Ja. Det är ett gammalt hotell. Så det finns allt man behöver på rummet. Förutom att vi har ett gemensamt kök då. Sen finns det lite pingisbord och grejer om man vill. Spela. Fightas lite. Så det är kul. Campus ligger ju i anslutning till skolan. Så det tar bara några minuter att gå till skolan, vilket är väldigt smidigt. Man kan ha bilen parkerad utanför och promenera varje dag. Det ligger ju på flygplatsen här som är Europas äldsta flygplats. Lite häftigt. Och området runt omkring finns ju, just här i Ljungbyhed finns en biograf och finns en mataffär. Mer kanske man inte behöver, men det gör att det blir lättare att studera när man väl är här. Det gör att man kan fokusera och när man flyger. Vill man göra någonting så finns det ju, du har Helsingborg, Ängelholm. Du kan åka till Halmstad eller du kan åka till Malmö om man vill en dag, om man har en dag över. Men just här i närheten så har du Söderåsen som är en riktigt häftig nationalpark.
Jag har själv varit där några gånger. Man kan åka ner till kusten och vandra. Det finns lite grottor och klippor och man kan gå på. Ja, det finns rätt mycket att göra om man vill. Vi har paddel utanför precis. Som har blivit en sport som alla spelar. Och gör man inte det så är det bara att börja. Och sen finns det golfbana. Där springer jag själv, inte av säkerhetsskäl för andra. Men det finns att göra om man vill. Jag tror alla har väl känslan innerst inne om man funderar på den här utbildningen. Att man har det som ett mål eller som en dröm. Jag har själv jobbat som säljare många, många år. Men alltid haft den här pilotdrömmen i baktanken. För mig handlade det om att jag ville känna mig redo personligen. Vilket tog några år för mig. För andra är det väl att man känner direkt efter att jag vill göra det här direkt. Och då ska man följa den. Jag är ganska nöjd med den vägen jag valde. Sen kom den då att nu kände jag att nu ska jag säkert ta tag i det här. Och jag tycker absolut att man ska kolla upp och ställa alla frågor man har innan. Ta reda på så mycket som möjligt. För svaren finns här, så det är bara att fråga. Och inte lyssna för mycket på alla andra. För det är nackdelen med det här. Det finns mycket forum och grejer man kan söka på. Strunta dem. Sök och prata med skolan istället. Så får man de svaren man behöver och vill ha. För alla upplever ju allting olika. Min svaghet till exempel visste jag redan när jag började. Det kommer vara teorin. Så den hade jag mycket frågor kring innan jag började. För jag vet att det är tufft. Fick bra svar och nu är teorin avklarad. Så det går om man vill. Det bästa med Greyberg och själva utbildningen är som jag sa innan, just att jag tycker att det är kul att den har en dansk huvudbas, en filial i Sverige och i Spanien. Det blir väldigt internationellt och man får se olika miljöer, flyga i olika miljöer. Det var mer nyttigt än vad jag kunde tro, för det skiljer en del faktiskt. Sen finns det ju alltid regler och så vidare, men just i sitt sammanhang så blir det väldigt olika situationer man hamnar i som gör att man blir utbildad i det, utan att man tänker på det, märker man sen när man kommer hem. Och det är väldigt många olika kollegor man har när man pluggar. Man får klasskompisar, man lär känna folk från Danmark och nu har vi varit i Spanien och flygit. Och då sätter man ihop med ett nytt gäng för några veckor och så flyger man ihop. Och ja, men det är kul, man får mycket kontakter och får anpassa sig till olika situationer. Så det tycker jag var roligt. Och utbildningen i sig är ju väldigt rolig för att man utvecklar i sig själv hela tiden. Man kommer framåt, man klarar prov, man kanske inte klarar något prov. Då får man kolla, oj vad gjorde jag för fel? Och så växer man ur det liksom. Det har varit en väldigt personlig resa med dalar och toppar. Så det har varit väldigt nyttigt för mig liksom. Jag har alltid varit lite rädd för att inte misslyckas. Men den precisen får man släppas, för under sån här utbildning så kommer man misslyckas. Och det är då man lär sig som bäst. Så det har varit en väldigt nyttig resa för mig. Och komma stark ur ett misslyckande. Ett tips är att om man funderar på det och har det som dröm, så för drömmen skulle jag säga. Det är min inställning, att livet är för kort. Bara kör. Det är kul.